fucking sketen grillhak. Okej. Andas kol. Det räcker nog. Ja. Fråga hunden. Ja, det är ekologiskt. Börja inte nu igen. Jag tänder. Vadå tänder? Tror jag. Just en skillnad. Bra skit. Smörstek, sparris, egen. Ja, men grillad är gott. Ja, det kan hända. Ja, det finns en sparris. Jo, men sparris, nej. Sparris är jävligt gött, så... Lurar hon är det sparris. Ja, utan att det är ödigt, vet att han inte gillar sparris. Ja, det är inte allt förutom morötter och snus. Redan prova. Ja, men nej. Hej! Men det kom till grejerna. Vad gör den blott man då? Ja, den dör. Flyger upp i en cirkel. Ja, om den hade funkat. Om den inte sög. Fan, vilken läckig färg den har. Ser du något? Nej. Ser du inte? Alltså, jag vill inte leka mer. Haha! Vilken view! Hallå, ska du elda dig ner? Jävlar, vilken hets! Har han? Låt post på er. Vart tog min öl vägen? Ska vi inte ge en öl? Så jag kunde hämta min black som stod på... Ja, det var tända, ja. Bra rigg, bra rigg. Jag kollar ner på kortet och bara, är det stabilen här eller? Mm, det får man ju gå på här. Nej, jag trodde inte de skulle kicka. Faktiskt.
går bara till mitt andra bunka. Det är ju tre stycken som inte gått av. Ja, samtidigt då. Ja. Jävlar, vilket tryck det var i den. Ja, vilka stjärnor.